Fredje. Välkommen till det åtta. Vet du att jag har en inspiration till det åtta så tror jag inte att du blir med på det för en par avgörst. Så tack så görs. Och jag har valt att läsa en bok för dig nu. Jag ska läsa en bok som heter Hett par av följtsådan. Och han är nog som Youtube läser ju. Det är kanske senare större budget men jag har åkat med att vi blir alltså tjej så är det inte lugnt längt. Så kapitel 1. Dagligs første kys. Vi begynder nu. Sommerens hele tid, varmeste dag gik på held. Og det er hersket. What's up? Lofte. Jeg er Jakob Dorsta. Jeg ser sånn som jeg trutter for denne masken. Han blir klatt så vi kan nøtse og nå sore. Han akkurat kom hjem. Han blir hjemme i tvær dier. Når det blir helt galt. Jeg skiljer han også, ikke mer. Kan det være så rikt? Pappa, kom til jeg for å utspille deg! Nei! Vad var klockan då? Klockan? Det är som att skicka rätt, det är som att skicka klockan det, så kan man skicka till klockan det. Ja. Ja, ja. Där. Det är det. Mamma? Mamma, vaska. Alla färgar det kväll. Gå och kan inte släppa ens när färgar det. Alla flaskorna färgar det. Nej då, det släpper du inte. Det var barn. Kom Åh, så ikke akkurat med, pappa, sånn. Ja, hei, hei, gutte, gutte. Hei, gutte, gutte. Hei, gutte, gutte. Han må ikke akkurat, pappa, sånn. Ja, men, du er sånn. Tante Petunia og Dudley hastede efter sig. Nå, men det. Pinsa.